Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Jag känner er mycket varmt välkomna till A3 Center i Umeå, där vi precis i detta nu kickar igång mötet mellan tabell 9 Björklöven och tabell 12 Västervik. Och det är Björklöven i sedvanligt grönt och gult. Har ju en nyckelroll här, Jakob Andersson, nummer 37 alltså, på offensiv blå linje. Här William Eriksson. Eriksson skaffar sig lite utrymme och skjuter i mål. 5-4 spelet betalar av sig då William Eriksson skickar in ledningspucken. Filip Sorsi söker en passning som inte når fram och då får istället Björklöven möjlighet att vända på Västervik. Och det här är ju ett riktigt bra läge. Får vi 2-0 mål, det får vi inte. Emil Kruse. Ja, det där är ingen dum passning. Här kommer ju ett briljant läge för Björklöven. Västervik mot Björklöven. Västerviks bästa chans i matchen. Tredje länken där, Pierre Gustafsson, Schultz igen, förlänger mot Lindqvist Hansen, håller jag på att säga. Filip Sorsi i alla fall, här är Lindqvist Hansen och här har vi Pierre Gustafsson för en kvittering. Men Mattias Pettersson löser situationen. Och så går Västervik bort sig, det här är ju ett bra läge men Kruse står rätt placerad. Chansen för Sebastian Selin kom ju lite till skänk ska sägas. Fredrik Andersson testar och Jakob Stenqvist testar och då är det mål. Björklöven drar ifrån och de gör det med hjälp av unge backen Jakob Stenqvist som ju för andra säsongen i rad lånas av Björklöven. Kan Björklöven hitta vägen till en målchans? Här kanske till och med ett mål. Ja, det är William Eriksson. Björklöven var något nummer för stort. De slog väl inte gnistor om hemmaspelet här ikväll. Det kanske kan komma ett sista mål. Ja, det gör ju det. Med blott 14 sekunder kvar och då är ju tre poängen definitivt i hamn för Björklöven. Jakob Andersson med vad som ser ut att bli kvällens sista mål i Umeå. Tre mål totalt sett och hemmalaget svarar för samtliga. Björklöven är kvällens vinnande lag och de hemma besegrar alltså Västervik med 3-0 och ännu en nolla på denne Mattias Petterssons konto. Han motade 21 skott av 21 möjliga i måndags mot Karlskrona.